Jag har liksom kokat de här, har haft dem i varmvatten ganska länge tycker jag, de här bönorna. Som sen, man får liksom ibland då provsmaka det, se om de har... De har blivit mycket mjukare nu, ska jag bara värma upp dem. Sen så har jag gjort så här att jag liksom lägger en handduk uppe på sådär då för att isolera värmen. Och sen ett lock sådär. Då håller det värmen jättelänge, då kan man koka upp den här kastrullen då. Där, eller så att den blir riktigt varm. Då var de ganska mjuka, så jag tar det sista gången då. Och då håller det värmen liksom som en mössa på och ut på vintern då, för värmen går ut genom huvudet och så att, då isolerar jag med en tjock handduk uppe på så där bara då, så att, och de där glaslockarna som jag dels på den mindre grytan under och sen uppe där håller värmen bara då, så att nu ska vi se här då. Det blir nog bra med de här bönorna tror jag. Så att vi ska se, vi håller på att koka upp där då. Hallå, och idag är det lördagen den 20 augusti, ser jag det på listan 10:46 klockan. Jag tänkte att jag ska ta göra en annan kul grej här med mos. Jag gjorde äppelmos här då, hamnade och så tar, ja, det, den videon finns väl ute nu då. Men att den blir ändå en senare, kommer efteråt här då. Så att, men nu ska då tänkte jag bli så här. Jag ska testa att göra päronmos, tänkte jag, en liten sats bara då. Så blir i alla fall en burk eller så där då. Det skulle vara kul att testa. Och så ska jag sätta in den här sodastreamen, jag köpte en ny sån här nu då, så att jag ska testa att göra egen apelsinsaft. Eller läsk då tänkte jag då, så att jag ska ta lite mandarin i kanske på det med bara köpa apelsin, ska se vad det blir då. Så att sen mumsar jag på då bland annat, jag gillar mycket så här, ja, grönsaker, gurka och sen och blomkål, röd paprika, purjolök och sådär. Så att de här vita bönorna nu där då som jag... på första, så att de håller på att koka upp en sista gång där nu då, så värms upp dem, så det verkar som att de har mjuknat till äntligen då nu efter mycket om, så att det tar lite tid. Det är samma sak när man ska göra sån här ärtsoppa också då, man får lägga dem i blöt så där och koka ett tag och så, så att jag står på det, man kan göra så att det hur man gör så att, men som sagt om man får, ja, jag märkte att det tar lite tid som sagt då, det bara får ta väl den tid då. Så nu ska jag ta ladda i den där tänkte jag då, så jag får lite stora stream tänkte jag. Nu kokar det på säkerhet. Men det var... Jo, nu ska jag lossa på den här kakan. Den sitter ganska trögt. Jag kokar så att jag kom på att jag har gjort så här förut faktiskt då, att jag tog en sån här nötknäcka så här liksom, och får klämma åt sig, sen bara vrida mig så här då, så att jag ska göra det nu då. Så hej. Jag fick loss den här kakan, så det var lite, sitter lite åt den där faktiskt. Det lite svårt med nyporna bara just här, men jag har märkt så att, men med sån här tång gick det faktiskt bara en sån här knäcka nötter med dem. Så nu ska jag skruva i den i solastrimen då. Ja, nu har vi inte fått in 3, 2, 1 och start. Wow. Ja, då har vi vattenkolsyrat vatten här nu då. Så nu ska jag ta och göra lite kul socker med. Apelsinen, ska vi se vad som händer. Jag ska ta och försöka få lite saft ur den där, tänkte jag då. Då ska vi göra så här. Jag har en sån här elektrisk också någonstans då, men allting måste inte vara elektriskt, så att här får man använda lite handkraft istället då, och det går precis lika bra det. Men normalt man då säger om det är en elektrisk sån, så bara trycker man ner så är det så bara då tar man inte stå liksom. Man får man vrida lite själv med handkraft om man säger så, använda lite praktiskt arbete istället då, och det går precis lika bra. Så att då kommer då ska apelsinsaften komma ner där, då ska vi se om det här funkar som man vill. Ja, då har vi, jag har delat på den apelsin sådär. Då ska man alltså trycka apelsinen mot den, så måste jag hålla med båda händerna, då kan inte jag filma sen, men jag gör så länge.
en bra bit på väg, kolla. Bara lite grann här vrid, här, kläm och tryck. Så jag har det genast kommit ner lite safta då från apelsin. Titt ut, apelsinspöket, titta in, det kommer en bu. Här jo, nu så har jag kommit här på sopp. Oj, vi ska se ett ögonblick. Se, titta. Nu blir det lite apelsin här då, så att jag ska ta och dela på dem där och så jag käka upp till sista apelsin som det ska vara. Men saftarna, det var det som jag var ute efter nu, så nu ska jag göra en kul grej, jag ska se om det funkar. Då ska jag se om det går lyckas göra lite apelsinläsk själva. Jag ska hälla lite sådana här bubblande vatten så försiktigt sådär. Och så då tar jag lite av den här apelsinen och ska se hur det får. Och en försiktighet, det är bara så att det bubblar på ganska frisk, så jag ska säga. Ja. Jag måste fylla på med lite till sådana kallt, så ska se. Det blir för mycket så. Så, nu ska vi se. Nu försökte jag egen apelsinsaft, så kan man ta sugrör i det eller man vill. Så det är, ja, köpa det upp. Så kan man smaka sig hur det smakar då. Mm, inte alls så dumt. Det smakar, man kan ta mer apelsin, man kan ta fler apelsin om man vill. Men nu tar jag bara en. Och det smakar faktiskt riktigt gott. Så det smakar ju apelsin med då bubblande vatten där då, så att. Och de här delat upp sig, det är fortfarande, det är ju lite saft kvar då, fortfarande, så det tycker jag bara onödigt att kasta bort det där apelsinen som är kvar där, så det skräms upp då, så att det inte går till spill och onödigt, tänkte jag. Ja, du har tagit var på det sista av apelsinerna, det var lite saft kvar i dem, lite saft i alla fall, så att det var gott det också där, så att det var ju synd att ha bort det ju, så att så då apelsinsafterna som ska mumsa på det är inte så där jättekoncentrerat då, i och med att jag har bara en apelsin, då kan man ta två eller tre kanske då, som man kan fylla på med saft, ja man har vatten först då, så man får lite mera av apelsinsaften, eller det är det man som man vill, så att man kan experimentera, så att men nu ska vi se vad som blir härnäst. Ja, nu ska vi se, nu är de här. Nu ska de här bönorna vara kokta nu då, för nu känns de mjuka så där. Det liknar lite gärna som ärtsoppa. Det blir sådana torra, tunna skal där, liksom man ser det till vänster där till exempel då. De blir lite spruckna och sådär då, så jag tror de har vatten. Så vi ska ta hela bort av vattnet då. Och nu är då vattnet bort helt av, så att de ser väldigt fina ut. Det där är de ju roa och torra där liksom då, lite torkade, så att då. Nu är de tillagade här nu då, varit i vatten och kokade och varit varma länge då, så nu är de färdiga och äta då, så att jag kan blanda dem, ja, laga till någonting här nu sen då. Ja, jag köpte en väldigt fin god gryta på Ica faktiskt då igår, någonting, jag kommer inte ihåg vad det hette där, men det står på lappen och jag kan ta det sen då, så att vi tar så här långt så länge då, så att ha det bäst att vara rädd om. Ja, nu ska vi se då. Nu ska jag göra ett experiment som inte gjort förut. Jag ska nämligen ta lite päron. Så ska jag ta delar med kniven här nu då. Så att ska se. Man tar ju så här då, men jag ska ju kryssa dem så här helt enkelt så liksom. Så att de är ganska mjuka redan, så det går nog ganska fort det här. Ungefär så här som jag tänkte då liksom. Och nu ska jag då ha i här då, ska vi se. Det börjar på att koka snart. Eller så att jag har in dem under förundan här nu då. Ska se vad det här blir då. Ja, då får vi se om hur det där räcker, om jag ska ta lite grann till av ett päron kanske då. Ja, då ska det där få koka upp och jag brukar sätta ett lock på så här då, så oj. Så får det koka upp då innan sen då tar den där stavmixen igen då. De här tar jag bort idag då, de här plomparna var ganska hårda så att de tar jag bort då, så att. Och ett päron kvar, det ska jag ta och mumsa på tänkte jag då. Ja, så har jag förberett med två glasburkar här. Det är bra att ha lite sådana också och sådana plasthinkar så att man kan, ja, typ sådana här, sådana här hinkar ju bara också, de med lock på då. Och nu håller den där på att koka här då. Och sen har jag förberett och tagit fram stavmixen här då, som sen då ska kopplas in i den där. Det är bra att hålla kontakten. Som sagt, att hålla kontakten med omgivningen är inte så dumt. Nu börjar det hända lite socker i grytan här då. Det ska bli spännande att se. Jag tror päronmos blir görgott alltså. Och det är äppelmoset som jag gjorde för att jag till sätter ingen socker alls nu då.
Det äpplet ska jag, eller päronet ska jag äta sen, då tänkte de. Ja, nu är det så här. Snart dags så. Badadam, bam, bam. Tjupar, bam, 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 till slut. Man ser den väldigt... Väldigt på grejer här, får säga. Ja, nu kokar ju päronen ändå, så kan jag bara göra så här lite grann. Jag sätter på, så får komma ner lite grann i varmvattnet här, tänkte jag då. Så får mjukna till lite extra här då, innan jag tar stavmixen här då. Så att jag får med locket här, så det får hålla ångan här. Sådär, nu får det, jag får det stå och puttra här lite grann en liten stund då, så att... Ja, det var som en sa då, när, vad det gäller verktyg och sådär då, som att det var jättebra uttryck då, så bra verktyg, och det säger jag om köket också då, så då är halva jobbet gjort, så att rejäla grejer, rejäla prylar, och sen gjutjärn, stekpanna och rostfritt och sådär, och sånt där, det tycker jag är jättebra grejer faktiskt, och så att ja, och lite olika bra, riktigt bra kniv och sådär, jag köpte de här förut. De där röda knivarna, jag använder så här lite där nere, men det ska vara en till uppe där då, som jag har nere nu. Det är en, två, tre, fyra, man sätter tomt på ena där nu då. Så har den sax och en slipgrej också, jag sitter på Ginsa förut, och sådana retrosätter där då, men gör bara de där knivarna så vassa sig i nätan. Så att det är bra redskap i köket, för att säga det. Och sen de här kvarnarna där har jag fiskgrädde ändå, så trycker man bara på knappen uppe där, så låter det dyrt. Så kommer det pulver där då, så att, och sen är det en sån här annan tjusig grej där, så att... Men gillar ju dels också så gamla köksgrejer då, att arbeta med köket. Det är liksom väldigt kul att experimentera och fixa. Och då har vi den lilla finurliga kanelbullen där uppe där som var... Måste du ta film med den. Den är faktiskt flera år gammal nu, den här bullen. Ser lika fin ut fortfarande. Den är faktiskt otroligt, eller? Ja, då ska vi se hur det går för den här nu då. Så att... Ja, det börjar nog bli dags att köra med den här... mixen där. Det kommer nog kärna, de där köttspastkärnorna kan bli träd kanske, vi vet. Vi får se. De här vita bönorna nu då, som så att pulver är väldigt gott att steka, tycker jag då. Så att, nu ska vi se här då vad som händer. Ja, då har vi stunden inne här för att vi ska testa så här då, tänkte jag då. Så det blir alltså då päronmos det här nu då. Oh, man känner att det suger. Oj, shit, den verkligen suger brr, så här nere i botten. Så alltså, det är otroligt kraftiga. Så att man ska inte leka med de här verktygen, utan det här är till för att mixa så här då. Så att man ska absolut inte ha fingrarna framme där. Det här är till för att göra så här då. Sen, jag vet inte. Ja, men det här blir nog bra för att få puppa lite grann här. Det gör ingenting om det blir lite så här. Jag tror att det blir... Men jag tror att det här funkar nog. Jag tror att det blir nog bra det här, ska se. Nu får det stå och puttra lite grann. Ja, sen snabbt då sköljde jag den här direkt då, så att inte det fastnar i. Så att det skulle bara låta den här ligga sig vid då, så då torkar det ju in. Så att skölja inte direkt i varmvatten, så blir det ju klart så där. Och dra ut sladden, så att det är fixat nu då. Och det här puttar på fint här nu då, så ska låta det vara lite grann, så man känner att det blir lite grann. Då måste jag avdunsta lite vatten tror jag bara, så att det är lite grann. Kanske hade lite för mycket vatten innan, men då har du som sagt vatten, så det får stå så här lite grann och ånga i sig då, så då blir det bra det här. Så, jag tror att det blir bra. Det är första gången som jag gör pärmos faktiskt. Äppelmos har jag gjort förut då, så att kan jag låta det så, oj nej nu, så ska det vara. Och kan sätta på bandspärren där, den är bra faktiskt. För att man går, man kan stöta till såna här knappar så där man bara går förbi, så att den där bandspärren är kanonbra, så man gör bara så, tjup. Så, där, så då, är det, då spelar det ingen roll med sen där hamnar på då, så att det här är jättebra grejen. Så att det är bara tacksam för.
Så jag gillar det här gamla AEG-kylskåpet också som jag har här då. Det är från, ja det var ju nytt 1988 juli då det här då. Så att det är bara bytt termostat i det där och det är hur bra som helst alltså. Så att kanonbra. Så att det var bara spisen där som jag fick bytt då, för det var någonting med ugnen där sen åt slut som. Men det var inga problem. Så att men kylskåpet är kanon alltså där då så att. Nu ska jag se, ska jag få puttra, blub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 
Så ser jag sådär då. Och hej. Och medan det kokar lite kan jag passa på att visa några olika köksredskap man kan ha. Den här tycker jag är väldigt läcker när jag ska ta känna på potatis eller grov och så här. Att den är nästan en riktig glasknopp längst upp här då. Så det blir väldigt snyggt. Men den här som är skinnig. Så där, det här ser ut som bensin nästan. Och sen så här smal grejer man kan picka. Det går jättelätt att känna med på grov och så där då. Så att sen är det lite olika sorts knivar man kan ha i köket här då liksom när man håller på eller, ja så man kan ha dem. Sen är det en sån här tång då man kan klippa i grönsaker och sådär, den är väldigt bra grej faktiskt. Den här kan jag ha gjort själv en gång, den här smörkniven då för länge sedan. Sen är det sån här grejer då man kan ta bort ja, kärnhus och sådär. Finns ju olika, jag gillar sådana med träantag på det tycker jag det gillar alltså. Så att sen är jag nötknäckan där såhär, det tycker jag är snyggt sådana. Sen det här nallmogesked här då, så den köpte jag förut och den var ganska dyr, den där gick på 600-700 spänn och sånt där kanske. Den där sån här riktiga allmoge, riktigt i silver då, det är sån här stämpel på den där då så att, ja nu ser jag, ser där en sån stämpel och så. Så att, men det är riktigt silver på den då, till 100%. Så att, här är nog för när man ska äta kräftor tror jag, man ska pilla ut det här i skalan och sånt. Det är sån här riktigt i stål så här, det var så den här bra grej. Sen ja, sen till exempel en annan sorts teskedar, jag tycker de såna här gamla är väldigt snygga med såna här handtag på, jag som jag gillar sånt här lite äldre då, så att då. Sen har vi en sån här grej till exempel då, den här med också trähandtag så man kan ha den med när man ska baka så där liksom så här, man rullar så. Så att och sen ja, här kan man ha när man ska göra te till exempel då, man kan ha i teen här då så att då har i koppen då. Så att det är väldigt bra när man har löst te, så väldigt bra. Sen ja, sen är det så här tänger om man skulle koka någonting och vill plocka upp i grytan och sådär. Sen här hittade jag också, den där hände också en kul grej faktiskt då. En sån här lite med hål i då så man kan, när man ska lyfta upp mindre grejer i grytan och inte få med sig allt spadet sådär, så kan man använda sån här då. Det, jag gillar det här, är lite ja, trevligt med såna gamla fina grejer då. Sen det här tycker jag är bra att ha så man kan ha såhär måttar om man ska ta mäta då liksom kryddor eller om man vill mäta förstås och så att man då ska visa ja, måttenhet och sådär då så att sen är det en sån här grej då, en öppnare, här är någonting här man kan, man öppnar den så finns det en sån grej där, jag vet inte riktigt vad det är till för just nu då, men det finns så mycket special så att men det var, ja, det var lite grann om det då, så nu ska känna i grytan där borta, jo här är också en grej då som jag tar fram den här, det kan man ha när man, det är en sån här liksom ståltrådar där som man kan också bara, så att jag har massor med olika sådana där redskap och grejer, så det finns så mycket i köket man kan arbeta med. Jag gillar till exempel sådana här smörknivar och i trähandtag, det tycker jag är väldigt läckert sådär då. Att, här är den andra lilla kniven som ska upp istället där, och jag har den nära till hansan och då, så att det är bra att kunna ha. Det är kul när man ska fixa grejer med mat och sen olika dukslag och olika storlekar och så vidare, så att han var en kul listbost som jag hittade, en sån här i trä då, som den här gillar jag. Det blir väldigt tjusig. Ja, det finns mycket. Man kan använda mycket saker. Så finns det sådana här också. Jag fick ta på förut och sådana här man kan ha liksom lite diskmedel i den där då. Så kommer det ut automatiskt i den där svampen där då. Det är kul grej. Så att, ja, det finns mycket så här pumptvål här och diskmedel och så vidare, så att man kan behöva olika redskap här då när man ska, ja, sen när man ska fräsa grejer i köket och sådär och disksvampar och så vidare, så att det är bra att ha, så att ja, men då ska vi ta och kolla på nästa grej här då, ska vi se.
Jo, jag tänkte kunna göra en kul grej här, ta lite teskedar här också då. Det här är ju plastsked, det finns ju olika sorters då. Man kan ha dem till olika användningsområden och sådär, det är väldigt kul tycker jag då. Så att ja, man tar lite kryddor så här i burkar och sånt där då. Och med långt skaft på sådär, man ser det liksom lite extra långt där då. Så att det här är plastskedar här och så har vi metall här borta då. Där har vi gett lite genomskinliga sådana transparenta då. Det brukar man säga, de är sådana genomskinliga då. Så att, då. Sen har vi den där som jag visade förut där då. Så att, och så att skedar kan man på så många olika sätt och det har vi den här allmogeskeden också då, sen en väldigt väl polerad silversked där då, så att den där var ju väldigt dyr, den där till höger där, så oj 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 vilka pengar det var på den här. Nej då, det här är faktiskt bara en plastsked här, man kan tro, men det är faktiskt en plastsked här som är så blank och fin, men jag trodde själv att det var metall från början faktiskt, men det är plast, men man ser ju vad lika de är liksom med. Det där är då allmogeskeden där då som jag köpte förut och beställde. Det gick på, ja, kanske där runt, ja, jag vet inte om det var 650 kanske eller 17. Det var kanske med frakten också då, så att själva skeden kanske gick på, jag vet inte, ja, 500-600 kanske. Men jag tänkte, ja, jag skulle göra ett experiment med just silversked tänkte jag då, så att jag får se. Men ja, här är lite olika skeden, så att det var det där. Den är nog från mormor, den där tror jag. Jag har gafflar och sånt med motsvarande med den svarta handtagen på. Så att, ja, men det är kul, man kan se liksom hur olika skedar kan, ja, det finns ju enligt många flera då. Andra sådana här sorter, just de här skedarna finns ju både i blått och ljusblått har jag sett och andra färger och sånt där, grönt och så. Så att jag har nog lite olika sådana färger på sådana. Jag fick sådana lite, det var kul att samla på lite olika färger och sådär. Ja, men det var lite grann om teskedar. Ja, jag fick slänga i lite grann, ja, lite av hälften av den sista päronet. Det ska se om jag kan tjocka till lite till då. Jag tog bara lite mitt på det bara. Så att nu ska jag se då, ta den sista där, så jag får väl köra med den här mixen lite till snart då, den här stavmixen. Ja, nu håller jag på att tjocka till lite bättre här nu då, så det kan puttra lite till bara, så att sen är det bara att få upp det här på de här flaskorna, eller så här, de här glasburkarna. Och jag tänkte att jag då skulle ta provsmaka sen då. Så hur den känns. Ja, den måste ju svålna nu för det är ganska varmt, så att jag därför satte på fart så länge då. Ja, nu har jag stängt av plattan här då, så nu får det puttra lite grann till. Så att, det var faktiskt jättegott, var det. Jättegod smak, precis som äppelmoset också då. Och inget tillsatt socker, så att det var fantastiskt god smak. Så nu får det puttra lite där då, så att det blir klart. Klockan är nu 11:56 här då, 20 augusti här då, så att jag ska låta det putta lite till här. Tiden har inte gått så fort faktiskt. Konstigt, klockan är inte ens 12. Det känns som det skulle vara eftermiddagen. Så att jag ska ut en vända, så jag ska ta och göra lite kaffe här också, tänkte jag. Jag köpte havregrynsgröt igår. Sånt. Det är jättebra, så det kan jag äppelmos det sen då. Ja, vad det gäller det här så tror jag man kan blanda lite olika faktiskt. Man kan ju experimentera, blanda päron och äpplen. Och jag tror man skulle kunna, ja, men man kan blanda det man känner. Tror jag skulle vilja testa med både päron och äpplen och kiwi och ja, några andra sådana här godsaker, kanske lite ananas i och lite sånt. Så att det tror jag skulle bli spännande faktiskt. Ska man ha blåbär och lite jordgubbar och hallon och sådär. Man får se vad det blir för någonting. Man kan testa sig fram lite grann då. Men nu är det bara päron här nu då, så jag ska strax få upp det på burkarna, tänkte jag då. Så, nu har jag fått upp det på burkarna där, så får de så svalde man ganska mycket i den här burken också där faktiskt, så att det varit så pass mycket på de där päronen då, så att jag tror att det stabiliserar sig då när det kanske har fått svalna lite sådär, så jag tror det blir gå till pannkaka eller havregrynsgröt eller ja, man kan blanda i filmjölk och sådär, blir det så smak av då när man mixar päronen då. Att, och nu ska jag då diska den där grytan då, så att jag skapar ju det här sista här och passar det. Sen är bara sköljer den här så att jag ska koka kaffevatten. Ja, nu håller jag på att koka kaffevatten här nu då, så kör på en full gryta där då, så att jag ska kunna fylla på termosen. Sen tänkte jag då, så att jag håller lite där då, så att då och päron sylten här då, eller mixet här, så att då det får stå och svalna där nu då ett tag, så att och så diska grytan här då, så att jag får den lite det är ren och fräsch och så igen, så att det är skeden där också, så att det blir färdigt sen. Och nu var grytan diskad då i en trallalo.
Så med sådana former kan man göra sockerkaka. Jag har ett helt gäng olika sådana här former och grejer då, så att, men jag har inte gjort en sockerkaka ännu och sådär då, så att, man kan se, man kan hitta på, ja, man kan fantisera upp lite recept kanske och få se vad som blir. Jag ska ta ladda koppen här då med lite pulverkaffe då, så att en kul grej. Två mangofrukter som jag lyckats torka här i köket. De är alldeles knalltorra alltså. Man skulle nog kunna elda med dem, men grejen är att det finns frön i dem, de här kärnorna då, så att jag misstänker att man skulle kunna få odla upp någonting med de där. Till och med två bananer har torkat och clementin, apelsin och citroner och en litchifrukt också har torkat. Så att det är lite av varje då, så att, men det är kul. Ja, det var det här jag köpte på ICA igår. Den här mustig lövbiffsgryta som jag köpte med morot och syltig och potatis och sådär. Den här verkar ju jättespännande. Där. Det gick på 90 och jag unnar mig den igår nu då, så man får lite. Så jag köpte sådana saftiga goda grönsaker till den där, och det var två olika sallader och de gick på ungefär 15 kronor tror jag och sådär. Så att, men det ska bli spännande att värma på den där sen. Jo, bland annat sådana sallader, fruktsallader köpte jag igår då. Den här tycker jag är saftig, och det är fetaost i den också då. Och den gick på då 45, men jag köpte sådana så hade då i. Ja just det, jag hade den här salladen också i där då. Den heter, hur ska jag se vad den heter den då? Ja, det är en annan sallad där också, den sån där som liknar pizzasallad lite grann, eller sån där 5 dagars sallad eller det. Ja, nu kokar det här borta så nu får jag då fylla på i termosen här då. Får se om det går bra. Olé, olé. Oh, hej, oh. Så där då. Och på med locket. Men vi ska ta och göra så här tänkte jag. Hälla i. Oj, då ska jag uppkoka lite mer kanske. Så där. Nu ska vi se om vi kan få lite varmt vatten i kaffe. Jo, titta. Nu har vi kaffe här då. Så där då kanske. Så nu har jag varmt vatten kvar i den här termosen till senare då, så att jag kan. Ja, det räcker för ett par muggar till kanske. Så att ja, nu ska det bli lite kaffe och sen en fralla där och lite ja, lite kaviar sådär då, så att ha det bäst och vad är de, hoppas ni tyckte den här videon var kul och med ett litet experiment med päron sylt. Ja, det smakar jättegott, ja. Det är sött och gott, det är som det är. Så att, jag har inte haft en kornsocker i det där, utan bara som det är, bara med vatten och sen mixat med den stavmixen. Och det tycker jag kan vara gott att smeta på pannkaka eller plätta eller havregrynsgröt eller blanda i ja, sån här filmjölk så här typ då. Och sen, ja, så att det och liksom äppelmoset också då, så att utan socker då, så att det funkar jättebra. Ha det bäst, hej hej!